Ja, på Järvsöfaxvägen efter en par 300 meter kom man till Jan-Olof Perssons hus och stallar. Och Jan, här har du hållit till hur länge? Ja, det var en bra fråga. Då köpte den 93 kanske. Ja, det stämmer nog. Och så det huset där vi är nu då. Och sen köpte jag marken här utanför ett år senare då. 20 hektar. Men den här veckan efter midsommar som 2019, då fyller två prominenta personer, eller legendarer får man säga. Det är du och Järvsöfax. Ni fyller 85 år tillsammans. Ja, det är några år det. Ja. Ja, det stämmer. Ja, och då tänkte man sig tillbaks då. Varför blev det trav där borta i Järvsö? För Järvsöfax är född, men du föddes då precis nu då, den här veckan 60 år tidigare då, 2019. Var det någon andra intressen hästar? Nej, det var det. Jag föddes ju där på en bondgård och mamma och pappa hade ju kor och pappa var ju, körde i skogen med hästar. Men sen hade han ju som travet som hobby på sidan och hade ju börjat med travet väldigt tidigt där på 50-talet och körde lopp och vann väl amatörbästen på Solvalla 55 eller något sånt där med en häst som hette Volontär och så där. Så att, men det var vid hästeriet som drog. Jag provade och mjölka kor och var i lagorn med mamma och så där, men det var väl det var hästarna som drog. Din dotter kom hem med ett fint betyg som hon visade upp det här alldeles när vi kom hit och hälsade på det. Och hur var det skolan själv? Hon hade noll frånvaro. Ja. Nej, jag hade inte så mycket frånvaro, det hade jag faktiskt inte, men däremot så tyckte jag nog att jag gjorde bättre nytta hemma än vad jag gjorde i skolan, så att det var inte med värsta livsknistan man drog iväg med skolbussen på morgonen, utan det var lättare hemresan då när man visste att man fick sela på en häst när man kom hem och ut och köra, och det gjorde jag nog redan, jag vet inte hur gammal man är då när man går i fjärde klass. Efter fjärde klass så körde jag nog häst i stort sett varje dag när jag kom hem. Sen fortsatte intresset, du sökte söderut till en stor tränare Prya. Ja, var hos Stig och Johansson, och det var ju redan i skolåldern när jag gick i nian. Det var första gången jag kom till Stockholm. Det var ju en mäktig upplevelse med det rutiner och killarna som jobbar där och sådär. Så att det var ju en verklig upplevelse de 14 dagarna som jag var där. Sen på sommaren så kom jag tillbaka dit också och jobbade som semestervikarie då över sommaren. Sen hamnade norrut hos en annan Johansson och vi fick ju se det vinna ett stort norrländskt varmbrottsmästerskap där. Ja, det stämmer. Jag var ju, och så var jag ju en period hos lite olika veterinärer och lite olika andra tränare och så där också. Och sen så var jag ju till och jobbade hos Gunnar Melander också i Dannerud där. Men sen drog resan upp till Umeå, till Bert Johansson. Och ja, det var ju en fantastiskt duktig tränare och det var ju också en lärorik period. Jag hade mycket hästar som startade på V65 och så fick jag ju förmånen att köra då jättefina hästar och bland annat och Gisle och vinna Ådalspriset, vilket var ju jätteroligt när jag då hade bara jobbat. Jag hade jobbat några månader före då där på Dannerud och med massa kompisar och så där. Och sen vann jag Gösta Berggrens på Bergsåker också. Rego bil på utsidan. Så provar Rodney Express en attack. Men in mot upploppet så är det nummer 6 Danser till med LJO på utsidan. Det är Danser till LJO. Och så kommer Gisle. Nu kommer Gisle. Det är LJO Gisle och så kopplar Gisle greppet. Ja, och sen drog jag igång eget, men inte i Hudiksvall. Jo, jag började i Hudik. Jag gjorde det så att jag har haft stall där hela tiden. Men sen så hade jag
en filial eller en filial eller ja, de flesta hästarna var i Rengsjö, så jag var där i Rengsjö under 5 års tid från 90 till 95 då, tills jag hade fått lite ordning här hemma. Och under den perioden då hände ju någonting med tränarrörelsen, för att jag började ju 85 då, så hade jag hållit på då i 10 år kanske, eller 5 år, och då hade jag huvudsak varmblodshästar, kanske 80% varmblodshästar och 20% kallblodshästar och sådär. Men då 92 då fick jag in en häst i träning som heter Svinten, och han tävlar ju väldigt flitigt på V65 som det var då, och gick ju väldigt duktigt också bland annat. Och sen så vann jag ju första kallblodskriteriet då, som var för 3-åringar i Sverige, med Järvsöfuxen. Och sen blev det ju väldigt slagsida på kallblod i stallet. Den här vintern så var vi i Värmland, du och jag, vintern 2018, och fick se ett lopp som du ville se flera gånger om. Det var när du vann ett lopp med Svinten i och slog norrmännen. Ja, det var på Klosterskogen som vi var och startade, och då hade de ju Atomvinter som var en överlägset bästa där, och han vann ju allt som kunde vinnas. Men det var första gången jag körde det på Klosterskogen, och det var en 800 meters bana och fick till ett jättebra lopp. Svinten var ju oerhört fin, han fick gå i ryggar hela tiden, och vi fick till ett bra lopp och slog ju Atomvinter till stort jubel för oss, men norskarna var ju inte så glada. Svinten ger sig ur nummer 6 Ilmin, upp som tredjes kommer nummer 9 Atomvinter. Vi kommer ut mot upplöpet i Klosterskogen Elitlöpet 1992 med nummer 3 Werner mot nummer 10 Svinten. Längre ut kommer nummer 9 Atomvinter. Det är 10 Svinten ut i banan, kommer nummer 9 Atomvinter. 3 Werner kan inte vara med längre. Det är 10 Svinten som har övertagit, närmar sig i midlertid nummer 9 Atomvinter. 9 Atomvinter närmar sig mycket på de sista metrarna, men det blir nummer 10 Svinten föran 9 Atom. 95 säger du, då hände någonting också bort i Järvsö. Det föddes våran kämpe Järvsövakt. Ja, eller 94 föddes han väl. Ja, så, ja det, men det kunde man ju aldrig tro att det skulle bli det som det han blev. Och det är ju av att Järvsövakt som föddes som sagt. Och man hade ju gått och hoppats då när man var liten att man skulle få en bra häst, och sen ja, så att man hade siktat på att man skulle bli travtränare och få en bra häst. Och så fick jag ju Svinten då, som var en riktigt bra häst och vann ju en 101-102 segrar, som ja, det är ju bra och sådär. Men så får man en som vinner 201 segrar, det liksom fantasin, även om man hade höga planer och så, och att man trodde att man skulle vinna det mesta som var, så ja, hans karriär överträffar ju fantasin flera gånger om. Ja, man ser på ditt stall också då, och han ser ju fantastiska siffror. Du har passerat 2000 tränarsegrar. Ja, det har både passerat som kusk och tränare, så att ja, det är ju, ja, det är, när man tänker tillbaka på antalet som är, alltså med alla resor och sånt där, så att ja, det är skoj. Ja, om man tittar på Järvsö faktiskt, hur mycket avelsingstar och avkommer finns det efter honom, har du det i huvudet? Nej, det är, men det är väl drygt, han har väl kring en 50 i avelsingsta kanske, och han har väl drygt en 50-55 miljonärer kanske och sådär, så att det är lite svårt, det är svårt att läsa den statistiken ifrån Norge, det finns ju ingen sammanfattning här, men jag tror ju att de har tjänat någonstans kring 250 miljoner avkommen hans. Fantastiskt, och sen Janne, här ska du få se en norringa glasögon, men kan du se vem som kör den här hästen? Sörre Nordin. Rätt svar att du inte kan hästen, för det var en som jag och min bror Ingvar hade hos Sörre Nordin i 74, han heter Lemoni, och var ju naturligtvis stav eftersom vi skickade ner den till Sören och han fick igång den. Men jag tänkte komma till mannen som sitter där. Du blev uppringd av honom angående Järvsöfax, berätta. Ja, det stämmer, och så det är ju ganska skoj att se, för att Sören var väl kanske bland de första som körde med de här handskarna
med luft däremellan där och ja, det var man imponerad av. Ja. De här stora grabbarna kom och körde. Jo, ja, men det var ju Järvsö faktiskt fick någon gaffelbandsskada i januari, februari som sexåring. Men sen så tog det 4 månader så var han ut på banan igen. Och det här var någon gång i maj då. Så ringde telefonmobilen min och sa, god dag broder, det är Sören Nordin som ringer. Och ja, jag trodde ju givetvis det var någon som Kalle Sändare eller någon som ringde och skulle driva med en, vet du. Ja, så sa jag, god dag och så, ja, så bra. Ja, så sa han, ja, jag ser att du har varit ute och startat hästen din som har varit gaffelbandsskadad på redan efter 4 månader, så ja, så ja. Ja, och då började jag förstå att det var nog fan Sören som ringde och så där, så då. Och Sören har ju alltid poängterat att man ska träna hela tiden under funktionell anpassning då och för skadan och sånt där. Så jag sa ju det åt honom att ja, men jag har ju lyssnat på dig att man ska ju träna hela tiden och där. Och då skrattade han gott. Ja, och sen bad han att få några bilder på Järvsöfax, var det så? Ja, och Sören, han var ju bra till åren då och intresserade sig för ett kallblod här uppe i Hälsingland. Visserligen kommer han från Hälsingland, han är ju faktiskt begravd här i Forsa, han och hans far E.J. Nordin då, i Forsa kyrka. Så att, då ja, ville han ha några bilder på han, så då sände jag ner några bilder och sådär. Och sen så ringde jag till han sen han hade fått dem där och titta, och då har han ju skrivit en bok då, och det har han ju tecknat. Han är ju fantastisk att teckna, Sören, och då hade han ju tecknat en bild då på en fantomhäst, och så sa han ju det, broder, den som jag tecknade, det är ju din häst, Järvsöfaxa. Fantastiska ord. Ja, det var fantastiska ord, men det stämmer nog lite med, ja, han poängterar ju mycket det här med liggande bog och djup i bröst och markerad mank och kort rygg och långt och sluttande kors och sådär. Det är klart att Järvsvax har ju det, och det är väl mycket tack vare det också att han har kunnat uträtta som han har gjort. Hör du, hur är statusen med honom nu? Vi har ju hälsat på honom här i juni då, för en tävlingsdag. Han ser pigg ut från sidan. Ja, det ja, han var ju lite orolig för, ja, dels höften här som han skadade för ett antal år sedan och sånt där. Men det har gått till sig bättre och bättre, och sen ja, på en gammal häst att tänderna börjar bli sliten och sånt där. Men han mal maten ganska bra nu och så att det, ja, det funkar. Så att, ja, det ser väl bra ut så här länge. Får vi se hur länge han hänger med. Du, jag har ytterligare en sak jag ska visa. Jag vet inte riktigt hur du hängde med i undervisningen. Det här är en bok ifrån, som man har i skolan numera. Och min dotter då, Tyra Svedin, hon kom hem för någon dag sedan och sa, det är en bok på skolan som det är en häst som är med där som jag träffar, säger hon. Jaha, sa Sara då. Vad är det för hem? Ja, den där vi var och tittade på när vi hade häst och han i Hudiksvall. Och då ska jag be att du slår upp här, ska du få se. Och det är en bok vi ska nämna där, och den heter alltså då Lena Karlsson, Adré Isaksson, Hästar med hyss. Och den här ingår alltså i utbildningen i skolaverksamheten. Den kommer här någonstans, ska du få se. Där har du. Ja. Ska du läsa vad det står överst där? Bäst att ta på dig glasögonen. Järvsöfax står det. Inte för jag vill skryta, men jag är väldigt berömd. Jag är en av Sveriges mest framgångsrika travhästar genom tiderna. Nu är jag pensionär och har det bra här på gården. Gör lite som jag vill. En massa människor kommer hit för att titta och hälsa på mig. Jag älskar att bli fotograferad. Så fort jag ser en kamera sträcker jag på mig lite extra. Så att jag ska se bra ut på bild. Jag är ju bäst och ser ut som en kung. Ja, det är lite skryt, men sant. Det fantastiskt, var i skor. Ja, det var fantastiskt att hamna i en skolbok. Ja, det är fantastiskt. Det är nästan som man blir tårögd. Det har det väl varit många gånger med den här kämpen. Jo, det har det varit. Så att, ja, mycket upplevelse med han.
Ja, och en av de största upplevelserna var för mig när han då skulle tävla sista gången i SM som 15-åring. Och det finns ju lite små bestämmelser i naturligtvis i travsporten och det ska det vara. Men Erik Johansson som jobbar på Bergsåker då, som är chef för domarna där, eller var i alla fall, han pratade jag med och vi gjorde en värdig avslutning, ska du berätta, efter SM-segen. Det var den tionde, va? Ja, tionde SM-segen. Var det när jag red tillbaka, eller? Ja, det jag tänkte vi skulle visa som avslutning. Ja, men det var ju, och det gick i slutet av augusti, och då hade han väl vunnit 190... Så jag vet inte vilken seger i ordningen det är, men han hade ju en bit kvar till 200 i alla fall. Men det är klart att tionde SM-segern och så där, så tyckte jag var det, ja, som ett värdigt avslut då, så red jag tillbaka i segerdefileringen och sånt där. Men sen skulle han ju inte nöja sig med det i alla fall, utan utöver hösten där så fortsatte han ju att vinna. Vi var till Leangen och visa upp han då för han som Erling Selbäck då, som jag fick beteckningen av med Trollfax. Ja, det var ju en fantastisk personlighet, Erling Selbäck också. Ja, det var det. Så då fortsatte han ju att vinna. Han vann ju 18 segrar sista åren som 15-åring, så att det blev 210. Men som sagt, ja, för mig så blev det väl avslutet där på Bergsåker inför den publiken. Det var stort. Ja, tack för en fantastisk pratstund, Janne, och har vi hyllat både dig och Järvsefax, och de här bilderna blev väldigt uppskattade av folk också, och vi får väl hoppas att vi får åka ner och hälsa på honom nästa sommar som kommer också. Då får vi säga grattis på din födelsedag också. Ja, tack så mycket.